Nu har vi kommit till en nivå där vi kan bygga om det svenska energisystemet på riktigt. Tycks det vara så att du lyssnar på Heja Framtiden. Podden med mig Christian von Essen. Sitter i min studio på Roslagsgatan i Stockholm. Nu här med Lars Hedström. Välkommen hit. Tack. Medgrunder och vice vd för något som heter Solkompaniet. Som ska revolutionera svensk solenergi. Med tanken. Men ni har hållit på sedan 2002 redan med det här. Vad var det som gjorde att ni startade Solkompaniet från början? Nej, men jag hade börjat doktorera på KTH. Jag höll på med energisystem och jobbade med bränsleceller och vätgas. Men eh, hade också kommit i kontakt med sol. Eh, och såg att det var redan då en, en fantastisk teknik. Inga rörliga delar. Något man kunde göra väldigt mycket med. Elen då eh, från sol låg kanske på 4,50 per kilowattimme. Och eh, vi var väl unga och naiva och tyckte att det där var inte ett för högt pris för att betala för en, en fossilfri energikälla. Mm. Så att, då drog vi igång. Men den första själva installationen var först några år senare? Det var några år senare. Så att den första installationen vi gjorde var på en kyrka ute i Fläckebo. Så att det var 2006. Och det var nummer 30 av, av nätanslutna solcellsanläggningar i Sverige. Så att det var en tidig installation. Just det. Och nu var den uppe i några hundratusen? Ja, förra året tror jag vi installerade 55 000 anläggningar mm. i Sverige. Vad har hänt då sen dess? Du har ju verkligen fått bevittna eh, hela den här revolutionen. Eh, som fortfarande enligt många kanske är i sin linda egentligen. När det gäller potential. Vad är det som har hänt eh, i de breda dragen? Skulle jag, säga? Nej, men, det, jag, tycker, jag får den här frågan ibland. Jag tycker den är ganska intressant. Det, solceller har ju alltid hänt. Eh, mm. Vi har ju haft en tillväxt på någonstans mellan 40 och 50 procent per år. Eh, och, nu har vi kommit till en nivå där vi kan bygga om det svenska energisystemet på riktigt. Tittar man ut globalt nu så, så säger till och med IEA, International Energy Agency, att, att sol är den eh, dominerande kraftkällan i framtiden. Alltså inte bara billigast utan även... Inte bara billigast, störst den kommer som. bli störst. Den ja. kommer bli störst. Tittar man på EU. Det finns väldigt höga mål där. Tittar man på USA, det finns höga mål där. Sol kommer. I Sverige så ligger vi något efter. Och vi ser det väl lite som vår uppgift att se till att få ordentlig fart på det. Mm. Ja, jag, jag tänkte på det. Jag brukar ju likna solenergi vid den väldigt tidiga försiktiga svansen på den exponentiella kurvan. Alltså att det går från. Ja, 0,5 till 1 av energimixen. Och sen kanske 2 och så vidare. Uh, är det så du ser på det också? Ja, absolut. Jag menar, vi, vi tittar ju nu som bransch att ja, men, till 2030 att vi ska installera ungefär 30 terawattimmar av sol. Mm. Uh, och sol är det som man kan bygga ut snabbast. Det är det som kommer att långsiktigt vara billigast. Uh, tittar man framåt från det så, så kommer vi att... Eh, har väldigt mycket sol både i världen och, och i Sverige. absolut. Och Hur ser er affärsmodell ut primärt? Då? Vilka är era kunder? Vi jobbar ju i ett antal olika segment. Eh, så vi jobbar ju både inom, inom fastighetssegmentet, CNI. Där vi jobbar med stora fastighetsägare för att ta tillvara på den potential de, de har på sina tak. Eh, vi jobbar med en grossistverksamhet till, till villor och, och privatpersoner. Eh, och vi jobbar ju då med att utveckla mark och markområden. För att etablera stora, stora parker. Och var kommer eh, själva solpanelerna ifrån? Då? Det varierar. Eh, men de flesta produceras ju i, i Asien. Eh, mm. på, på ett eller annat sätt. Men det finns även tyska och amerikanska producenter. Jag kommer ihåg när jag pratade med Anna Werner. På Sensorenergi Så, mm. så pratade de om den här svenska solpanelfabriken. Som faktiskt inte klarade sig. Så var det ja. Precis. Och då tänker man så här, varför kan man inte ha en svensk solpanelfabrik? Det kan man säkert. Vi får väl se vad, vad, vart framtiden tar oss. Man har ju satsat väldigt, väldigt stort på det här i, i Asien. Och eh, man har byggt upp väldigt, väldigt stora fabriker och leveranskedjor. Eh, för produktion där då. Men, men vart det här hamnar i slutändan tror jag är för tidigt att säga. Absolut. Mm. Men kommer vi också se, alltså, <clears throat> vi har ju sett en, en, vad säger man, exponentiell. Utveckling av prisreduktionen, kostnadsreduktionen på solpaneler. under de senaste 10-20 åren. Ja. Ser man samma utveckling när det gäller effektivitet och blir de bättre och kraftfullare? Ja, men det blir de ju. Alltså att... Tittar man när vi började för, för 20 år sedan snart, då låg kanske verkningsgraden på en panel på, på ungefär 10 procent. Och nu är vi på en standardpanel uppe en, en bra bit över 20 procent. Okay. Så att det, är en, det är en ständig utveckling. Men den stora utvecklingen är, som du har inne på, det har ju skett på, på kostnadssidan. Mm. Där vi nu har, har priser som gör att det här är en, en, en lönsam teknik och som också långsiktigt kommer producera billigast el. Ja, och lätt för Privatpersoner att producera sin egen el och skapa lätt. distribuerade nätverk. Och så här. Lätt för privatpersoner, lätt för företag. Lätt för investerare att investera i. Ja, absolut. En av anledningarna till att vi sitter här idag är att ni jobbar med solceller på marken. Mm. Jag har en egen hemsida för det. Solceller mm. på marken. Mm. Och det kallas för agrivoltaics. Agrivoltaiska system säger jag, men mm. det är lite delade meningar. Ja. Och det innebär alltså att man kombinerar grödor med solpaneler. egentligen. Eller vad som helst. Ja, precis. Jag skulle väl vilja addera lite till den definitionen. Mm. Där, där vi nu brukar prata om ekovoltaix och agrovoltaix. Det här är ju ett område där alla parker vi bygger egentligen interagerar ju med den omgivning som, som den byggs i. Vi, vi har ju inga industriområden, vi asfalterar inte och så vidare. Utan de bidrar till egentligen alla, alla ställen som vi kan bygga dem på. Och gör man det här på, på rätt sätt. Så kan vi till exempel om vi bygger en park. Vi kan återskapa gammalängsmark ängsmark om det är önskvärt. Vi kan, om vi bygger ett monokulturlandskap. men då, då kanske vi ökar den biologiska mångfalden där och så vidare. Så alla parker eh, bidrar ju på något sätt till den omgivning som de byggs i. Agrovoltaics eller agrovoltaiska system. Är ju kombinationen där vi gör någon justering. För att också producera mat eller för att ha får eller så vidare. Det är så att säga bara den, den ytan under själva panelen som eventuellt tas i bruk. Resten går ju att, att använda på ett eller annat sätt. Då. Ja, just Till exempel när man har odlingsrader mellan dem. Eller man odlar vall så att betesdjur kan gå runt och käka. Och de här vinklas då. Använder man någon slags fjärrkontroll för det eller hur funkar det? Det, det finns ju olika system. Ja. Det finns de som är fasta som den agrovoltaiska anläggningen vi har byggt ute i Fellingsbro. Där de står då vertikalt mitt i systemen utan att, att röra på sig. E, och där man enkelt då kan, kan odla vall eller liknande mellan raderna. Sen sker det ju teknikutveckling och forskning. Så att de här är ju sin linda. Så att jag tror att vi kommer se mer av de, de agrovoltaiska systemen. Men jag tror också att vi kommer se värdet av de, de ekovoltaiska systemen. Och utveckla den biten också. Men hur skiljer sig de från varandra rent tekniskt då? Eko och agro, agri. Jag, jag vet inte om det finns någon exakt definition. Men jag skulle nog säga att ett agrovoltaiskt system är. Där vi har gjort någon, någon form av åtgärd för att kunna, kunna bruka jorden. Att använda den också. Medan ett system skulle kunna vara ett helt fristående system. Utan att vi brukar jorden. Men som, som medför en massa andra naturvärden. Mm. Jag såg, var det från Kenya eller Nigeria. Där de har kombinerat det här med droppbevattning också. Så att det blir liksom verkligen ett, ett härligt effektivt ekosystem. Och det ger skugga då till. Till grödorna så att det inte blir för mycket torka. Fast solen hjälper till att skapa energi. Varför kommer det här först nu? Det känns som sund förnuft. Att det är klart man ska göra på det här sättet. Jag tror man ska komma ihåg. Att solceller faktiskt är en väldigt, väldigt yteffektiv teknik. Tittar vi på det här målet i 2030. Att vi ska bygga 30 terawattimmar. Så behöver vi i storleksordningen kanske 30 000 hektar. Det motsvarar kanske Sveriges största gård. Det är alltså ganska litet. En liten yta vi behöver. Så att vi, vi kommer absolut se agrovatariska system. Men, men vi, det kommer inte vara en dominerande bild i, i landskapet så att säga. Jag tycker att den är en häftig teknikutveckling. Och det, det är ett väldigt intressant område. För att vi får sol och mat att gå hand i hand. Vi skapar möjligheter för, för bönder och för, för lantbrukare. Att, att kanske bibehålla sitt jordbruk. Att utöka sitt jordbruk. Mm. Eh, och skapa, skapa fler intäkter. För de som håller på med det här. Men, men det kommer inte bli den, liksom, den dominerande jordbrukstekniken. Så Okej, det blir mer i mindre skala för enskilda gårdar. Så att yes, säga. det är vad jag ska tro. Och, den, och det är också så att tittar man, tittar man globalt. Så är ju agrovoltax väldigt, väldigt olika beroende på region såklart. Mm. På vissa ställen men där är skuggan nödvändig för att kunna odla överhuvudtaget. Där är det jättebra med, med, med olika typer av, av skuggande teknik. Här kanske vi behöver ha lite längre mellan raderna. För att solen ska komma in emellan och så vidare. Mm. Så att den kommer behöva anpassas för. För vilken region och vilken typ av grödor. Man. Vilka projekt finns det idag då? Med den här tekniken? Eh, alltså, globalt finns det många projekt. Där tittar man på att sätta det över vinodlingar. I Israel gör man en hel del för, för olika typer av, av odlingar där. Tittar vi i Sverige så, så gör vi ju lite mindre. Men där håller man på på Mälardalens högskola. Tittar mycket på det här. Eh, vi har ju byggt kanske två system i dagsläget. Eh, som, som är rena liksom, forsknings eller utvecklingsprojekt. Här är vi i ett tidigt skede, här här det handlar mest om, om vallodling. Eller att vi har får eller att vi har andra typer av, av kombinationer i handlingarna. Vad skulle du säga krävs för att eh, solenergi generellt då ska explodera ännu mer? I, om man tänker Sverige mm. i första hand. Mm. Nej, men i, I Sverige och även globalt så är, det finns det egentligen inte några tekniska eller ekonomiska hinder för att det här ska hända. Vi, har, vi är på den här resan som du beskriver, en, en exponentiell tillväxt som har varit i 20 år och som kommer fortsätta framöver. Men nu kommer vi upp i en nivå där det blir betydligt större. Så det som behövs är en anpassning av regelverket framför allt. Mm. Eh, nätanslutningar är eh, kanske en av de större utmaningarna vi står inför nu. Det finns mycket plats i e-nätet för sol, för att sol och vind kompletterar varandra väldigt, väldigt bra. När det är soligt så blåser det inte så mycket och när det blåser så är det inte så soligt. Så att där behöver vi jobba på att få både Svenska kraftnät och våra elnätsägare att förstå och kunna räkna på det här på ett bra sätt. Mm. För, för kapaciteten finns där men, men kunskapen om hur man, hur man implementerar är kanske bristfällig. Jag tänker också att pengarna måste ju börja styras mot det här nu. Mm. Eftersom det nu är bevisat billigast mm. nyproduktion. Ser du det skiftet håller på att ske? Eller tar det tid bara? Nej, definitivt. Nej, men pengarna finns där. Okay. Eh, investerarna finns där. Vi, vi har samarbetat med ett antal stora eh, institutionella investerare. Svenska investerare, Polhem till exempel. Eh, som vill investera mer eh, och bygga fler parker. Eh, så att flaskhalsen nu är, är att få fram bra ställen att bygga på. Så att ekonomin är, är inte problemet i dagsläget. Ja, just det. Jag såg att ni vill... Eh... Efterlysa markägare till att bygga en gigawattpark. Mm. Är det bara en vision eller finns det konkreta planer där? Nej men det är väl en kombination ja. kan man väl säga. Alltså att när, när vi dog igång det så var det väl att vi ville sätta solenergin på kartan. Alltså att det här är ett kraftslag som, som har en naturlig plats i elsystemet. Och i det svenska elsystemet. Som kommer bidra till stabilitet, till, till mindre volatilitet, till, till bättre priser. Men eftersom den inte riktigt finns på kanske på den politiska agendan eller om det här vi pratar om hos elnät och, och länsstyrelsen och så vidare. Så gigawattparken var väl ett initiativ för att få upp ögonen på att det här är, det är på riktigt och det är stort. En gigawattpark är ungefär 1000 hektar. Eh, Skulle man bygga den i närheten av en, en, ett, ett stamnät så är den absolut en, en möjlighet och en realitet. Eh, jag tror att Sveaskog sitter på på kanske en miljon hektar. Sånt där. Mm. Så, att, så att det är en väldigt liten yta för, för väldigt många av de stora institutionella markägarna. Så ja, det, det, det är fortfarande ett projekt som vi driver och försöker hitta eh, den platsen. Absolut. Och, eh, den skulle producera en gigawatt då per år, är eh, tanken. Ja, och nu blir det ju mycket siffror då kanske. Men en gigawatt blir ungefär motsvarande en terawattimme då. Elproduktion då. Vilket är lite mindre än en procent av, av den el vi behöver. I Sverige? I på? Sverige. Okay. Yes. Mm. Jag tänkte på, eh, nu sa du kombinera med vind eh, och sol. Eh, de kompletterar varandra bra. Mm. Varför ser man aldrig vindkraftverk som samtidigt bygger solpaneler i ans tät anslutning? Eller mm. gör man det? Mm. Nej, men det finns väl kanske flera anledningar till det. Vind och sol kompletterar varandra. De behöver inte vara samlokaliserade även om, om det säkert finns fördelar med det också. Mm. Men eftersom de producerar vid olika tidpunkter så är ju elnätet egentligen dimensionerat för att ta hand om båda, även om de inte är på samma plats. Vindkraften är ofta uppe i SE1 eller SE2. Medan vi har ett Ja, stort... inte, ja förlåt. Mm. Uppe i norra Sverige. Medan det största behovet är i södra Sverige. Vi har också bättre solinstrålning i södra Sverige. Så att vi vill hellre bygga i södra Sverige. Där vi bygga närmare förbrukningen och kan stötta elnätet på ett bättre sätt. Just det. Men då finns det fortfarande den här flaskhalsen med överföringen mellan de olika elområdena. Just det. Borde man gå tillbaka och slopa elområden? Jag är inte expert på elområdena, men däremot så vet jag att flödet går framförallt från norr till söder mm. och att vi kan bygga väldigt mycket kapacitet i södra Sverige innan vi behöver så att säga, börja leverera el norrut igen. Mm. Så att genom att bygga, det var ju tanken med elområdena. Att, att prisskillnaderna mellan elområdena skulle uppmuntra till att bygga produktion. Där den behövdes som mest. Då. Och här har vi en, en teknik där som passar alldeles utmärkt att bygga. Där den, där den behövs som mest. Hur funkar affärsmodellen i det avseendet då? Tar ni ansvar och bygger och driftar hela anläggningen. Och man prenumererar på den som en tjänst. Eller mm. hur brukar ni lägga upp det? Ja men precis. Nej men vi, vi bygger och driftar. Och tar hand om anläggningen absolut. Och sen så har vi ofta då finansiärer eller investerare som, som äger anläggningen. Då. Så att när vi jobbar med de här svenska institutionella investerarna- till exempel. Då, så, så är det en, en gemensam utveckling av markområdet tillsammans med dem. Och sen tar de över och, och äger parken då i, i parkens livslängd. Om det då är 40 år eller 50 år eller sådär. Och det är vi som, som driftar och sköter och tar hand om. Okej, okay, så ni får en, en fast kontinuerlig intäkt. Medan de får en mer rörlig intäkt från energin så att säga. Precis, de behöver räkna hem det på att sälja ut elen på, på nätet. Då. Mm. Och det är det som är så häftigt att den går ihop idag. Och att det står, står investerare på kö för att, för att bygga de här anläggningarna. Mm. Jag vet att Anna Werner också pratade om att det behövs, alltså vi, vi har liksom inga riktigt storskaliga parker Nej. i Sverige. Stämmer. Um, av någon anledning, eftersom mm. vi har ytan. Ja. Nej, men, och, och det kan man väl också, man får väl vara ödmjuk där och säga att, att vi har jobbat med sol i 20 år, då vi har jobbat med parker. Och Markutvecklingen kanske ett och ett halvt, två år. Eh, och då kan man ju tycka att vi borde ha sett det här komma tidigare. Men prisreduktionen och liksom den utvecklingen av tekniken som har varit. Har ju gått snabbt även för oss i branschen. Då. Så att vi byggde nu Sveriges största anläggning som var 21 megawatt. Eh, och, eh, men tittar vi på det här och vi tittar på nästa steg. Så, så är det en liten anläggning i, i förhållande till vad som kommer då. Men nu säger ju många på det här. Nu utvecklas det ju mycket markområden. Nu finns det mycket ansökningar in hos länsstyrelsen. Det finns mycket ansökningar in hos nätbolagen. För att få ansluta fler parker. Mm. Och det är det som är den flaskhalsen som vi har idag. Då. Just det, behöver lite regelförenklingar. Och tillståndseffektivisering. Eh, regelförenklingar, tillståndseffektiviseringar. Eh, tillstånds, förståelse för vad mm. det här är. Eh, absolut. Ja, för ofta så. Eh, jag kan tycka att nej en avfärdar ofta sol med att det inte är någon sol i Sverige. Mm. Att mm. Den kan bara verka under vissa månader och sådär. Men så funkar det inte riktigt. Det, den jobbar väl ändå? Ja, nej, men det är det som är det roliga med den här tekniken. Att den, jag menar, och nu, nu byggdes det 55 000 anläggningar förra året. Så att Nu börjar liksom den allmänna medvetenheten om, om sol öka. Och ja, absolut. Vi har säsongsvariationer. Vi har dygnsvariationer. Absolut. Men eftersom vi har så pass mycket vind i Sverige och eftersom det finns en sån fin samarbete mellan dem, en icke-korrelation som är ja, 95 nästan 100 procentig. Mm. Så gör det att så länge vi har mer vind så kan vi bygga, vi bygga 10-15 gigawatt eller 10-15 terawattimmar sol. Då stabiliserar vi bara nätet, då får vi mindre volatilitet. Vi har fått bättre systemutnyttjande av redan befintliga resurser och så vidare. Och det här är någonting som vi jobbar ganska aktivt med att få elnätsägarna att förstå. Att få Svenska Kraftnät att förstå. För det här är svårt för dem att räkna på. Det är svårt för dem att se det här. Och ni har en vision om 10% av energikakan så småningom. När mm. tror du att vi är där? Eh, visionen nu är ju 30 terawattimmar till eh, 2030. Och Det motsvarar väl kanske nästan 20 procent av, av, av elbehovet. Eh, sen kommer väl elbehovet också att, att öka till 2030. Och Den utvecklingen den kommer hända om vi får bra förhållanden. Om vi får de här regelförenklingarna. Om vi får en tydlighet. Om nätägarna eh, förstår hur de ska räkna på det här. Och kanske hjälper oss att hitta de bästa platserna att ansluta de här på. Tittar man på, på liksom det svenska elsystemet. Så så, så är det idag ganska... Alltså de, de jobbar efter en lika behandlingsprincip, vilket är bra. Men det gör också att de är lite bakbundna att lämna ut information vart de vill ha de här anslutningarna. Det finns länder som Storbritannien eller Finland, eller till och med Baltikum, som ligger långt före här. Där, där man indikerar vart man borde bygga det här, för att snabba upp den här processen. Och där tror jag att det finns mycket vi kan lära. Men vänta nu, så att myndigheterna får inte ge direktiv i var det ska byggas? Eller? De har en, en relativt komplicerad anslutningsprocess. Aha. Där man frågar om en anslutningsindikation. Där de behöver räkna på om den kapacitet vi kommer med får plats. När de räknar på det så har de i dagsläget inte helt rätt underlag. För då, räknar de, då adderar de till exempel den på vindkraften idag. Mm. Vilket de egentligen inte behöver göra. Så att de behöver justera sina modeller och de behöver få bättre underlag. För att kunna räkna bättre och se vart det får plats. Men, men eftersom de har en lika behandlingsprincip så kan de inte gå och säga. När jag frågar kan de inte säga till mig att ja, jag, jag vill att du bygger där och där och där. Utan jag får fråga på varje enskild punkt. Mm. Det här går ju såklart att göra om och göra bättre. Och det finns länder där som man kan snegla på och få, få hjälp och draghjälp på. Vilket är bäst på solkraft eller solenergi? Då? Är det Kina som är längst fram? Om man tittar på produktion så är Kina långt fram. Tittar man på installationer också långt fram. Sen finns det länder som har högre, högre andel solenergi i, i sin energimix. Mm. Nu är det ju många globala marknader som hjälper till att dra det här. Och det är väl det som också är roligt som, som man också vill försöka få ut i Sverige. Att man får en förståelse för hur stort det här är. Mm. Jag tror att förra året, 2022, nu är inte siffrorna helt klara. Men, men någonstans runt 200 gigawatt eller kanske lite mer. Eller 200. Eh, Tarawattimmarna globalt. Och det, det motsvarar ju nästan då en, en, en kärnkraftsreaktor om dagen i installationstakt. Oj. Så att det här är liksom det är en stor bransch. Det här eh, någonting som växer väldigt fort. 50-60% även globalt eh, per år. Mm. Eh, så att, USA kör vi ganska hårt. Och USA och störst, men den största är väl i Indien som jag vet hittills. Tittar man precis. Ja, men tittar på, på Bidens paket och, på, på, och även på, på Europa. Med, med allt som, alla omvärldsfaktorer vi har haft nu med Ukraina och så vidare. Så att, takten har ju ökat eh, för, för installationerna av sol. Från en redan hög takt innan. Mm. Den här exponentiella tillväxten är svår att ta in. Men, men det kommer hända jättemycket de nästa 5-10 åren. Jag brukar fråga. Vad är ditt bästa tips för att göra världen bättre i framtiden? <laughs> Med sol? Ja, nej men mitt tips för att göra världen bättre är väl att, att byta jobb. Att, <laughs> att, att starta ett företag. Att, och om du är på ett bra jobb fundera på hur du kan göra det liksom, med tio gånger eller hundra gånger så stor impact. Det mm. skulle vara mitt tips. Ja, det där kan jag bli trött på. Ha. Alltså att, att man jobbar med saker som inte bidrar positivt på något sätt. Jag håller med. Man bara går till jobbet. Och det, det är liksom där man lägger sin största tid, sin största kreativitet. Ja. Jag brukar säga till studenter, också, våga vägra jobba för företag som inte bidrar positivt. 100%. I alla fall inte, inte bidra negativt, i alla fall. det är en baseline. Liksom. Ja. Men att man uh, känner att man uh, gör världen bättre på något sätt. Definitivt. Uh, har du några lästips eller poddtips? Nej men på, på samma tema då, så, så jag tänker att framförallt de som lyssnar på, på den här podden. att de, de har redan läst och lyssnat mycket. Så att då, då tycker jag att då ska man gå ut och göra något istället. Men, men vill man ha en sista spark i rumpan så är det kanske den här Rockströms senaste bok. För ett manifest för mänsklighetens överlevnad. Den tycker jag är tydlig och bra sammanfattad och inspirerande. Mm. Bra. Uh, vem tycker att jag ska intervjua? i här Framtiden. Ja, men då får vi väl knyta tillbaka till det vi har pratat om. Att för oss är ju, är ju nätfrågorna viktiga för att få det här att hända. Så att då finns det en bra kille på Svenska Kraftnät som heter Tobias Edfast. Så jag är väldigt nyfiken på hur vi alla ska kunna hjälpa honom för att få det här att hända. Ja, ja men det är bra. Tobias Edfast på Svenska Kraftnät. Ja. Välkommen hit. Bra, då ska vi avrunda. Tack snälla Lars Hedström, Solkompaniet. Tack. Uh, Solkompaniet.se och solcellerpåmarken.se. Uh, om man vill veta mer om uh, agriboltariska system. Och hur man kan uh, få in dem i sitt lantbruk och sin gårdsverksamhet. Uh, Hejaframtiden.se för all information om mina poddgäster. Och andra projekt med föreläsningar, böcker, magasin och nyhetsbrev. Som finns på Substack. Jag heter Christian von Essen. tack snälla för att du lyssnade.